Rör dig inte så mycket, för bilen kan ramla ner typ när som helst. Så nu håller vi på att städa ur Kerstin lite här. Har du varit där resten? Vi fick med en jäkla massa skit. Den ligger i baksätet. Vi fick med en jäkla massa skit. Massa vattendunkar. En frisbee. Gamla kopplingsgaffen. Det här vet du fan vad det är för någonting. Inte jag heller. Hela den där lådan full med skit. Så ja. Håller på att plocka ur lite här. Fan, blir mysig, fräsch. Oh. Just det, nu är det ju ljus ute. Då kan vi ta en liten kik på bilen. Jag stänger igen här så man får en lite bättre helhetsintryck. Men här igen. De där framskärmarna där, de ska vi byta sen som är rätt färg med bilen. Så här ser han ut. Han är ganska låg. Riktigt god än. Vad tycker du om bilen, Linus? Han är god. Ja. Det är jävligt. Men vi ska fortsätta plocka ihop lite här. Vi tog en liten paus i städandet, ska åka och köpa någonting att käka. Det blev väl någon kebabrulle eller något sånt där. Linus var sugen på kebab i alla fall. Så sen efteråt ska vi har typ städat ur hela bilen från skit nu. Och sen efteråt ska vi bara dammsuga och ja, se så att det är fräscht inuti liksom. Så att det är mysigt att åka i. Så nu har vi käkat klart. Vi hade tänkt fortsätta städa lite. Jag tog ut dammsugare så jag ska dammsuga för det är... Ja, det är massa skit här inne, så här små grejer. Som ni ser, lägger en fimp, det är inte nice. Ja, lite sånt här som alltid är i bilar. Medan jag håller på med det så hade Linus tänkt byta fram skärmarna. Det ser inte så jättekomplicerat ut. Eller vad säger du, Linus? Nej, det måste jag släppa på. Ja. Så vi kör. Vi kör hårt. Vi.
Så vi är klara med den här sidan. Det var riktigt nice. Nu håller vi på här borta. Så den blir riktigt clean nu när den är helt samma färg. När allting är samma färg. En sak bara är att det står 244L här på skärmen. Jag vet inte vad 1,9 står för. Jo. Va? Det borde du visst veta. Motorn? Ja. Jättelogiskt. B18? Nej. B19? Finns det ens B19? Nej, det finns väl inte en 1,9 liters motor, eller? Nej, inte B21A en 1,9 liters. Det lär ju vara en 2,1 liters motor. Det är bara googla. Det borde ju vara det. 230 står ju för 2,3. B23 står just för 2,3 också. Jag vet inte. Det kan ju vara en B20 igen också. Ja, men det är ju B21 i den här. Ja, i alla fall. Så ja, vi är snart klar här. Vi ska bara skruva åt allting. Så att det sitter. Sen är det klart. Det är en B19 som har suttit in i någon. Det visste inte att det var ett fall. B19 såldes framförallt i länder där beskattningsreglerna gynnade motorerna med mindre slagvolym än 2 liter. Till exempel Italien. Jaha. Italienska framskärmar. Ja. Coolt. Så nu har vi bytt på andra sidan också, men den här framskärmen, den är lite... Burlig. Ja, så vi måste valsa lite, för annars kan vi inte svänga. Så vi ställer upp den här så ni ser hur man gör.
Vänta, det be- du, jag tyckte du behöver köra. Jo. Kerstin, NFR igen. Då blir kung där.